18-1. Mm. Linnea, yes. Hur känns det? Kul. Det känns bra. Är du nervös? Jag är skitnervös. Ja. Men ja, det ska bli kul. Jag har sett att den här hang dumbbell mojen, den är ju ganska ny som för väldigt många. Vad är för relation till den? Ingen relation till den. Jag provade första gången idag. Det är inte jättekonstigt att säga med tanke på att man kan göra, vi har gjort mycket clean and jerks. Det som är nytt är att man svingar mellan benen. Det är lite grann som en början till en alltså hantel snatch liksom. Har du strategin klar för dig? Kommer du stickpressa den eller kommer du gniga upp den? Eller? Det kommer nog bli lite push-press liksom. Försöka inte att jerka, alltså så här, för det kommer ta lite längre tid. Hur blir liksom pacingen här? Alltså är det så intensivt att man, alltså kan man slå av något från början eller är det bara liksom plattan i mattan eller hur? Hur tänker jag tror du? Att man får försöka ta det, eller jag kommer försöka ta det någorlunda lugnt på roten. Och då försöka köra det andra lite snabbare, i alla fall inte bara bryta upp det. För jag tror ändå lite grann som Alex sa, att rodden får alltid rätt. Oavsett hur långsamt det gör så kommer det rätt. Men däremot står du still i något av andra övningar så får du inget rätt på mig. Så det är väl lite det. Sen det är faktiskt jävligt sant, för att liksom som toaster bar, det blir inte många toaster bars längre. Men... ja. Vilken av de här tre momenten är din styrka till? Det är nog den ändå. Den är ju mest van vid toaster bar också. Men det som kommer bli tror jag här, det är väl att greppet ryker. Det är inte jätte liksom, jobbig workout, men det är väl att man, det är så himla mycket grepp. Det ska bli jobbigt att bara hänga kvar liksom. Ja, för vi har ju sett en del har liksom delat upp sina toast och bars 4-4 och sådär. Ja, är din tanke att inte göra det? Ja, så långt det går att inte bara bryta upp. Har du liksom redan varit och har man kunnat se en, har du kollat på Instagram, har du sett några som kör liksom, har du scoutat? Ja, inte så mycket resultat, man har däremot sett ganska många som har gjort den. Ja. Men det är få som lägger ut resultat, de enda resultaten jag har sett är de jag dömde igår. Och sen så, ja, så kollade jag på Briggs och Holte när de körde. Just det. För att få lite så här, okej, vad är det? Vad hade Briggs? 404? Nej, vad hade hon? Det är jävligt mycket varmt. Ja, men någonting så. Ja. Man märker ju att folk mörkar ju. Ja, alltså jag hör ju redan hur riktigt går sig. Jag hörde att Lukas körde igår. Ja, jag hörde att den. Ja, ingen vill säga den staten. Det är liksom, det är väldigt hemligt så här. Alltså ibland kan jag känna då att i och med att man tävlar mot alla, då är det nästan som så här. Alltså jag menar, om folk känner till det här, det är nästan så att det inte spelar roll. Men det handlar inte mer om att om man inte är 100% säker på att det här är mitt, det är det jag kan posta. Exakt. Då vill man inte gå ut med det. Också tror jag också att det är så här, den här workout, det är liksom så här, 1, 2, 3 rep som kommer skilja. Det är så, alltså det går inte, det kommer inte skilja, bland eliten kommer inte skilja flera varv. Nej. Det kommer skilja några enstaka rep och det är det som folk är så himla så här, det går ju kanske att pressa sig 3 rep till. Ja. Och då vill man inte säga det till någon konkurrent och sen så går den och kör en 3 varv till. Men du, hur har du gjort, har du toppat din för open eller har du gjort någon speciell uppladdning? Alltså det har varit väldigt mycket open prep liksom i proggen. Det har varit väldigt, väldigt mycket workout. Men det är väl det som är liksom själva toppningen. Hur gör du annars? För jag vet så här, som Elbro och Lukas till exempel, de jobbar mycket med vikten, att de har typ så här, de ska vara tyngre under off-season och sen går de, gör du någonting sånt där? Du ligger mer... Jag är nog ganska stabil. Ja, det är bra. På den fronten. Det är ju person, vi är liksom stabila. Ja. Du, 20 minuter hårt arbete. Vad hinner du göra på 20 minuter? Hinner du jag skulle... Ja, nej men alltså det sjuka är att jag sa till Victor tidigare att rent då... Tekniskt så är det här en vod jag skulle klara av. Ja. Så att jag skulle nog fixa ett varv. Jag skulle fixa fler. Nej men för det finns ju ganska många vodar som man tänker såhär, ja. Och så bara, ja du börjar med det här. Man bara, ja. Så att den här är ju inte så utmanande sådär på det viset. Nej. Ja men vad roligt. Ja. Det kommer bli jättekul att följa. Vi rålar. Stort lycka till. Tack. Bye.
känns ju sjukt proffsigt. Det känns som du, alltså pacingen, i alla fall från vårt amatörperspektiv, kändes det ju nästan optimalt, eller? Jag tycker faktiskt att jag är ändå ganska nöjd med pacingen. Det var lite synd, jag fick ju börja bryta toasterbaren. Precis, mot till, slutet, ja. Ja, 6+2 körde du, ja. Men också mycket för att jag gled så jävla mycket när mina händer sprack, så blev det så jävla blodigt. Hur mår de här händerna egentligen? Nej, alltså, sådär. Ja. Vad gör man liksom, nu när du har dragit upp dem så jävligt, det kommer ju en ny nästa vecka. Ja. Alltså det man får göra är att smörja in och tejpa, alltså tejpa händerna, och sen inte köra liksom och räcka som man lärt. Och sen hoppas att det inte är något liknande nästa. Ja, precis. Jag kommer inte kunna göra om den här workouten. Så att, men känner du att resultatet var tillräckligt? Ja, men det är jag. Jag är nöjd. Vad hade du, fick 321 reps då? Det är ju skitbra. Ja, men jag är faktiskt nöjd. Alltså mitt mål var ändå 10 varv. Och jag var inne på 11:e varvet. Gjorde 9 kalorier på rodden. Så jag är ändå nöjd. Det är superbra. Ja. Om det är någonting du skulle ändra, vad hade det varit? Är det liksom... Alltså, det var ju i så fall att se vågat, alltså om jag hade gått ut lite lugnare på rodden i början, så kanske jag hade kunnat öka den lite mer i slutet. Ja. För det var fan tungt alltså i slutet att ro. Man tänker ändå att rodden ska, den blir inte så himla tung, men den blir fan tung. Alltså. Ja. Vad hade du för motstånd? På 5:an hade jag. Femman. Det är ovanligt lågt, jag brukar aldrig ha så lågt, men jag tog Alex tips där också om att ha lite lägre, så jag körde på 5:an. Ja. Hur känns underarmarna? Alltså det redan efter 3:e varvet kändes så, oh jävlar, det här kommer bli greppigt. Och det blev det. Men det var inte så fallet att man absolut inte kunde. Alltså jag fick ju skaka ur lite snabbt, sen fick jag hoppa upp liksom. Men absolut, det var där det kändes. Det var, jag såg att du mot slutet också stoppade i fingrarna i roddraget där, för att du kunde inte hålla helt. Dels det, och sen också att alltså, det var så blodigt på rodden så det bara gled. Men alltså det är sjukt, för alla de här tre momenten är ju någon typ av grepp marodör. Och just när det blir så lång tid. Alltså det är inget så, jag menar, hoppar man upp bara en gång, det är inga bekymmer, men liksom under 20 minuter och ingen vila för greppet. Och det känns lite grann som att det här är så typiskt open grej, att man ska typ så här, de bränner ut en sak varje workout, antingen är det höftböjarna eller så är det axlar eller så är det grepp, det är alltid någonting som de kör liksom, att nu ska vi bränna ut bara den liksom. Vad var det muskulärt då? Underarmar förutom det, vad känner du tröttast i nu så här efter? Det är ju i så fall axlarna om det skulle vara någonting, men det är mest under, jag tycker inte att det var så farligt, för det är inte så tunga vikter. Det är 15 kilo på hanteln, och när man får den lite sving, det blir inte liksom 15 kilo. Det är så lätt att säga, jättebehagligt. Ja, men det känner faktiskt bra, så den är ändå... Är det, alltså, kan man tycka rent av att den nästan är blivit felkonstruerad, alltså när greppet blir så jävla... Det känns verkligen som att man grepp liksom. Eller är det liksom, det kanske ska vara så. Jag tänker att det är det de vill åt. Ja. Att de vill åt att verkligen bränna ut det. Så jag tror att det är det. Ja, en workout gjorde 4 kvar. Ja. Vad hoppas vi på nu då nästa gång? Mer underkropp kanske? Mer underkropp, jag hoppas på cleans, för jag är ganska bra på cleans. Mm. Så det hoppas jag på, mycket hellre än snatch. Mm. Rätt så tunga cleans. Jag är bra på lite tyngre, och kanske inte där det är såhär 40 rep, utan där det är såhär 20 kanske, lite tyngre cleans. Så där känner jag att jag vågar gå på snabbare än många. Mm. Och då känns det nästan som att för greppets skull så hellre färre och tunga än väldigt många rep. Ja, absolut, absolut. Där man måste gå touch and go är också mycket för greppet liksom. Ja, vi håller tummarna att det blir bra. Vi önskar framförallt god återhämtning av händerna, ska vi säga. Bra jobbat! Tack så mycket! Se till att prenumerera på kanalen. Det viktiga är ju här att gillar det här med CrossFit, så på fredag, runt lunch hoppas vi, 18.2, Elebro ger sina bästa tips. Så se till att prenumerera, för då missar du inte. Jag gjorde ingenting!